artist, och det är en artist som redan har, precis som David, uppträtt tidigare idag, och vi hälsar välkommen på scen Martin Jonsson. Han säljer också CD-skivor här nedanför. Martin. Ja. Jaha. Andra bestämmer över mitt liv, det är det som är viktigast för mig. Jag vill vara vuxen, egen person, med rätt att få vara som jag är. Blir besviken när min röst inte blir hörd. Varför ska jag bli behandlad som ett barn? Fri, jag längtar efter frihet, fri att göra som jag vill. Fri, är min högsta önskan, då finns inget mer jag längtar till. Vi